Tack Björn för att du uppfyller mina drömmar. Jag kommer alltid att stå vid din sida. Jag behöver någonstans att bo. Jag bor här själv. Det kan kanske bli ännu bättre om jag flyttar in. Jag har ingen lust att käka piller dygnet runt. Jag känner mig bara yr och trött. Jag har gått här hur länge som helst. Det hjälper ju inte. Om de kommer hit och vill göra mig illa, skydda dig med dem. Klart jag gör. Jag bestämde mig för att skita i allt. Släkt, vänner, jobbet. Mitt livs bästa beslut. Vad är det som har hänt? Lina säger att hennes känslor för mig har tagit slut. Bara så där. För nu ska allt raseras.